Idag ska jag uppdatera BBC Symphony Orchestra Discover från Spitfire Audio. Och börja med att starta Spitfire Audio. Och här ser vi då att det finns en update. Klicka på den. Och så klickar vi. På den där. Spitfire Audio svarar inte. Men det kommer snart. Så. Och jag klickar alltid på HD install när jag installerar. Sen klickar jag på install. Och så finns det en till update. Klicka på den igen då. Update. Vatten. Inga updates installerade. Jag har bara Discover installerat och sen har jag naturligtvis Labs installerat också. Men jag har inte installerat alla. Jag har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 instrument som jag inte har installerat än. 8, 16... Få 36-37 instrument att installera på Labs. Klicka på updates och där finns inte heller några updates.